Växthuseffekten, global uppvärmning, är en lögn. Det existerar inte. Det är rika människor, inflytelserika människor på den här jorden som jobbar för Satan, som har kommit på det för att skrämma upp folk och tjäna pengar på olika propaganda som de kör. Exakt varför de vill lura folket med det vet jag inte, men de lurar världen med mycket. Till exempel har vi aldrig varit på månen. Neandertalare och stenåldersmänniskor har aldrig funnits. Utan Bibeln säger klart och tydligt att Adam och Eva är de första människorna. Och det är runt, om man räknar i Bibeln, så är det runt 6000 år sedan Adam och Eva föddes. Så jorden är inte miljoner eller biljoner eller miljarder år, det är lugn. Och växthuseffekten finns inte, som sagt, i första Mosebok 8:22 står det. Så länge jorden består skall sådd och skörd, köld och värme, sommar och vinter, dag och natt aldrig upphöra. Så det kommer aldrig upphöra, säger Bibeln. Så det är... Man ska givetvis vara miljövänlig och slänga soporna där man ska slänga det och så vidare. Men man behöver inte oroa sig för att den här, att jorden ska förstöras på grund av klimatet eller någonting. För att folk kör för mycket bil eller vad de nu kan påstå. Det är falskt. Jesus har kontroll. Han har kontroll. Det är ju självklart att Jesus har kontroll, det säger sig självt. Men han har även sagt till mig i en dröm när jag tvivlade på en sak en gång. Så sa han till mig att jag fick höra det, att Jesus har kontroll. Så det är samma sak med miljön, att han har kontroll. Han har skapat vinter, sommar, värme, kyla, regn, åska, moln, icke-moln, fint, blått väder och allting. Men ingen kan förändra det. För att Gud har skapat det så, det står i Bibeln att det kommer aldrig sluta vara så. Och det är samma sak som dinosaurier, har aldrig funnits. Det är en lögn. Alla de här stora skeletten man kan se i museum är gjorda av olika konstnärer som jobbar för Satan och eliten i denna värld. Som de rika människorna i denna värld lurar folk, för deras chef är Satan. Så alla de skeletten är falska skelett. Och finner de en så kallad människa som är miljoner eller biljoner eller tusen eller mer än 6000 år gammal, så är det lugn, för jorden är inte mer än 6000 år. Så följ Jesus så går du i sanningen. Så slipper du bli lurad. Skulle det vara någonting som inte är en frälsningsfråga, som du ändå blir lurad av. Till exempel tror att jorden är platt när den är rund. Jesus har sagt till mig att den är rund. Så hamnar du inte i helvetet för det. Men tänk bara på att följ Jesus. För att som det står i Johannes 3:16. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son, för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Så tänk på att följ Jesus, tro på honom, så blir du frälst. Hej!